Försöker vända lite med Alexandersson och håller på att ta sig in. Gör det också. Kommer till det här läget och går ut och där är det mål! Nollan är sprucken för Helsingborg den här säsongen. Och det är en fin soloprestation av Benjamin Aqua. Verkligen, jag tror nästan det blir någon dragning för mycket. Där ser vi att hon så inte vågar gå. Men då gör han den dragningen också och skjuter. Han är nästan mellan och bredvid en 4-5 spelare. Men vilken soloräd. Kom också efter en fast situation när man låser fast. Det är mycket folk inne i boxen och där. Det är mycket att göra för att man har 10 spelare mellan sig.